Ja, gubbarna möte. Fan, ska du verkligen låta en skåning leka myxan? Nej. Det känns farligt. Har det blivit något mer? Ja, någon borre till. Ja, jag fick. Ja, du fick en till. Den ligger uppe. Så det är middag då. Jag fick en sån. Skåning finns där. Jag fick också en lite mindre. Ja, jag drog några stycken där borta. Det sista jag drog var en sån där lite mindre. Mellan ögonen. Det är typ mellan de minsta vi har fått här. Det där var de, dessutom utan maggots. Bara den där lilla epoxiklutten på kroken. Det är som en liten påminnelse med momysk. Det är som mindre. 625 euro. Ja. För de har ju legat här någonstans mellan 600 och sen kilo. 800 är toppen. 820. 820, det är riktigt den där. 21. Fick du en på 820 nu? Nej, det tidigare. Ja, men de där jag släppte tillbaka så var ju ganska fina. Fan, det finns ingen vittnen till det. Jo. Ja, den har vi på film. Din har vi inte på film. Ja, det är Lenny som har kökstjänst idag. Jag tar gärna lite assistans. Vad behöver du hjälp med? Jag måste säga om du blir godkänd. Behöver du hjälp med att smaka? Ja, men det är så bra. Jag får du skära grönsakerna. Det ser riktigt bra ut. Jag hörde inte vad du sa. Jag förstår inte vad du säger. Allt skurit en grönsak. Det finns ingen undertext i den här så jag vet inte vad du säger. Nej, men då kan jag hjälpa till att hacka. Jag ska bara hämta en kniv. Och Magne sitter här och njuter. Bara slappa. Ja, eller hur. Får inte komma ifrån. Från stan. Det är ju mina guider. Ja. Usla guider. Precis. Schysst. Ja, då behöver man vara lite hungrig ändå. Alltså då har ju verkligen maten hela kompani med det. Ja, men jag tänkte fyra pär. Så vi får köra en runda utan bullen. Ja, för en gångs skull. Lite som strejk eftersom ni inte sponsrade den. Ja, faktiskt. Men han är inte sponsrade så behöver vi inte sponsra dem. Även om vi har inte hört oss av oss till Bullens. Fast jag tror inte de är jätteintresserade av att sponsra oss med mat. Korvmässan hemma i Göteborg nu. Korvmässa? Korvmässan. Jaha. Då hade Bullens. Jag var och aldrig gå dit. Jag fick bilden efteråt. Då hade Bullens. Ja. Där Lukas. Vi missar ju korvmässan. Korvmässan i Göteborg. Bullens hade varit där. Hade Bullens varit där? Sen hade vi kunnat ansöka om sponsorship. Ja, det hade nästan där. Fast nu är det ju... Alltså det är ju första resan vi är utan att äta Bullens. Ja, vi har ju Bullens med. Ja, vi har Bullens med som backup. Men jag tror att Lenny sköter det här riktigt bra så jag tror inte vi är i behov av Bullens idag. Det ser ju skitgott. Vi har mat som klarar. Ja. Var det någon fisk där bort? Ja, en. En? Större? Mellan ögonen? Mellan ögonen. Ja. Perfekt. Ja. Är du med där? Ja, jag är med. Ja, den där pizzaslungande rödingfiskar. Ja. Det är inte det tidvärmare för oss lite. Libabröd, den här. Lägger man på ett ovanför. Jo, sådär. Kolla. Hur fan ska vi lyckas gå ner i vikt? Det lär ju aldrig hända. Inte med de här resorna. Kolla här. Ja, vilken lyxmat det här. Ja. Och så har vi allt det där som bara stekt. Och så var det gurpi och så är det massa bullen. Så... Ja, hur ska det här gå till? Det blir vi alltid när vi är ute och fiskar. Ett halvt kilo smör som man fiskar reserv. Ja. Det kan ju fiska hela dagen. Men alltså är man 13-14 kilometer promenad varenda. Nej, 12-13 kilometer. 12-13 kilometer bort. Ja, då måste man ju ha ordentligt med test. Ja. Fan, det här är så avkopplande det här. Eller vad säger du, Lenny? Hade kunnat göra det här varje dag. Kanske inte jobba med det, men... Ja, kanske 2 månader, sen hade ni inte kunnat röra mig.
Men med mindre födointag så kan det väl gå. Ja, eller hur? Ja, du tog dig en bulle där. Ja, där är det. Mätt och belåten. Jag ska nog hämta mig en julmust. Nej, det är ju fan inte jul. Men det är, inte långt bort. På finska, Jolojoma. Jolojoma. Men finnarna har ju pikkojolo också. Lilla julen, innan jul. Ja, men fisket har ju gått bra ändå. Vi alla har ju fått fisk. Fina abborrar. Och Lenny ska ju hem och filéa abborrar och bjuda tjejen på lite mat ikväll. Smörstekt abborr. Vad fan gott. Ja, det är fint. Oj, Magne drog fisk. Ja. Får man springa mellan hålen och filma? Där skulle man vilja regga om det går. Ska hämta vågen? Ja, tack. Du fotade, ska vi filma. Oh, satan vad fan. Så. Vågen är kalibrerad och klar. Det är 805 gram. Härligt, grattis. Två. Ja. Med 15 gram. Ja. Mindre. Ja. 820. Min. Och hans 805. Ja, riktigt fina. Fan, det är stadig med det där. Ett stort skillnad på. Ja. Jag har den där. Jäkla springande. Fan vad grabbarna drar fisk. Får man springa mellan hålen här och filma. Jag lukas någonting här. Sitt. Ja, det går lite segt med huggandet här. Så jag ska testa en grej. Den här. Det slår aldrig fel. Alltid när man sitter och fipplar på telefonen så hugger. Nix, inte det här. Nu! Nu! Ja, jag såg ju det. När man sitter och fippar på telefonen, då hugger det. Kolla. Vilken tjusig fisk. Ja. Den simmar hem. Hej då.
skönhet. Får den simma hem igen. Ja, nu var det någonting där nere. Ja, nu. Ja. Kolla, kolla. Oj, oj, oj. Fina abborrar. Ska vi se. Om lite storm här utan att sticka sig själv. Ja. Filmarna om jag får fisk på det. Vi visar ditt blänken hemma jag, bygget. Jag visar den här om jag får fisk på det. Ja, det lär vi aldrig få se den. Nej, du. Då är det ödet. Var det en sån där formad blänke? Ja, exakt. Det är min storlek. Så. Ja, ja, ja. Det är därför den inte syns. Du la upp den så fint. Så. Det är mindre kallt. Ja, ja. Ja, du har gett upp nu. Det är dags att packa ihop kanske. Ja, är ni nöjda med dagen? Absolut. Nu börjar det verkligen skymma, det går fort. Man vill ju verkligen bli mörk. Men ja, vad ska man säga om dagen? Det gick ju bra det här. Alla fick ju fisk. Lenny åker hem med några fina abborrar borta. Och personbästa på abborren. Alltså 805, nu blåser det stormen. 805 gram. 805 gram. Och det finns ju mycket film också. Jajamän. Det finns bevis. Nej, men då är det bara packa ihop, dra hem, värma basten och knäcka en öl. Så. På återseende. Mm.